Och ute på Friends Arena så har nu Andreas Sundberg fått tag på avgående förbundskapten Erik Hamrén. Andreas. Ja, då står jag här med Erik Hamrén som idag har berättat att du slutar som förbundskapten efter EM. Varför väljer du att berätta det idag? Jätte. Ja, men det var av olika anledningar. Dels är det för att jag har redan fått frågan ett antal gånger här i januari, turnén i Abu Dhabi, att slippa den frågan under förberedelserna inför EM. Och dels också för att ge möjligheten till Håkan Sjöstrand, vår generalsekreterare, och förbundsstyrelsen att få tid och få möjlighet att hitta en ersättare till mig. Då. Nu är det ju ett mästerskap kvar, men om du ser tillbaka på tiden här nu, vad har varit positivast tycker du? Nej, men jag väntar med det tills det är slut. Det är inte slut. För mig är det verkligen inte slut. Jag har minst 7 landskamper kvar. Och när de är slut så att säga, då kan vi prata om de sakerna. För annars blir det som om det vore slut här idag, och det är det absolut inte. Utan jag ser verkligen, verkligen fram emot EM här i sommar. Du pratade där inne på presskonferensen om att du hade funderingar på att lägga av efter playoffet, eller? Nej, absolut inte. Då uppfattade du mig helt fel. Däremot att jag hade tagit beslutet att sluta efter EM i sommar. Det var beslutet. Okej. Vad, om du blickar fram mot EM här, och hur känns form på dina spelare och annat? Ja, det är lite blandat tycker jag just nu. Det är många som presterar bra och har hög nivå hela tiden. Det är några som har kommit igång lite. Jag tänker på John Guidetti där som har varit framgångsrik här på slutet. Det är några som har bytt klubb här och inte har kommit igång med sin nya klubb här. Och det är några som har för lite speltid här då just nu. Så att det är en stor spridning just nu. Så jag hoppas att det ska bli bättre här fram innan trupputtagningen och så vidare. Erik Johansson, Robin Olsen, Köpenhamn och Alexander Milosevic är väl ute och byta här också då, till Hannover. Vad betyder det att de byter klubbar där de haft det tungt innan här nu? Ja, förhoppningsvis så betyder det att man får mer speltid. Och det är det som är väldigt viktigt, det har jag sagt tidigare, oavsett hur gammal och ung du är. Men speciellt om du är ung så måste du ha speltid om du ska utvecklas. Så att, jag hoppas ju självklart att alla byten som spelarna gör ska bli till bättre då, givetvis. Någon annan, Victor Nilsson Lindelöf, har börjat få speltid i Benfica. Hur ser du på honom? Ja, jag tycker det är en fantastiskt spännande spelare. Det visade han inte minst under U21-EM här då. Så att, ja, det är en sån spelare som behöver få spela A-lagsfotboll. Han har ju spelat i andra ligan i Portugal i ett antal år här nu. Men han behöver få spela A-lagsfotboll för att utvecklas ytterligare här då. För det är en spelare som jag tror väldigt mycket på. Du, tillbaka till ditt beslut då. Du pratade om att du tog det för 3 veckor sedan ungefär, att du berättade om dina tankar och sådär. Har du hunnit fundera något själv på framtiden efter EM? Nej, inte så mycket, för jag menar det är ett speciellt jobb det här. Det liksom finns inte något jobb man söker och så vidare, så att jag har inte sökt något nytt jobb eller någonting, utan det återstår att se vad som händer här. Min fokus är på EM här nu, och jättestort fokus. Jag tycker det ska bli grymt spännande här, och vad som händer sen det återstår att se. Det vet jag inte just nu, så att det ska bli lite spännande. Det är lite ovant de senaste åren. När jag har liksom bytt jobb, om jag uttrycker mig så har det varit klart ett halvår innan ungefär. Och man har vetat vad man ska göra efteråt. Men just nu så är det blankt. Vi får se vad det blir. Det blir lite spännande. Är du sugen på att fortsätta vara förbundskapten, eller saknar du klubblagsfotbollen och den dagliga kontakten med spelare och annat? Det finns plus och minus med alla jobb. Och jag trivs väldigt bra som förbundskapten, men jag trivs också väldigt, väldigt bra som klubbtränare också. Så vi får se vad det dyker upp för möjligheter. Tack så mycket. Tack.